Tidigare i veckan avslöjade Måns Zelmerlöw att han ska bli pappa. Men redan innan dess valde Eurovision-vinnaren- att sälja sin ungkarlslya i Stockholm. Nu visar artisten upp flera bilder från sin tidigare lyxlägenhet. Det är Tidningen Residence som har publicerat ett reportage med bilderna som Måns Zelmerlöw också delar på Instagram. Den smakfullt inredda bostaden såldes tidigare i år till ett utgångspris av nästan 10 miljoner kronor. Mons har sedan en tillbaka varit tillsammans med skådespelerskan Ciara Johnson. Nu väntar paret sitt första gemensamma barn.